Ja, Mikael Damberg, varför vill ni socialdemokrater att fler ska gå i förskolan? Därför vi vet att det är väldigt uppskattat av föräldrarna. Vi vet också att de barn som går i förskolan klarar skolan bättre. Men vi ser också att det finns vissa grupper som inte riktigt kan eller har rätt att välja förskola idag. Och de borde få ökade möjligheter. Genom att sänka avgiften så gör vi fler föräldrar den möjligheten att välja förskola. Men ni ser det som en skolpolitisk fråga. Ni menar att det är bättre för barnen att gå i förskolan än att vara hemma med föräldrarna? Det vi vet av forskningen är att en bra förskola stimulerar barnens utveckling. Både språkinlärning, det sociala samspelet med andra. Och det vi vet av forskningen är att de klarar skolan bättre. Men det är också bra med en bra förskola för föräldrarna. Så att man kan jobba och göra karriär. Ja, Göran Hägglund, vad säger du? Vad säger ni kristdemokrater om det? Förskolan är jätteviktig för de föräldrar och barn som väljer det. Men jag tycker inte att det är statens roll att styra föräldrar i det avseendet. Och nu förstår jag att Socialdemokraterna vill använda pengar som man inte har för att mota in det barn, det är alltså 10% ungefär av barnen som inte finns i förskolan vid 2 års ålder, att mota in den lilla gruppen i förskolan. Och jag vill påminna om att barn är olika, föräldrar är olika. Och jag tycker att det är jätteviktigt att det finns ett stöd för de som vill välja någonting annat. För vi Mikael Damberg menar att det är bättre för barnen att vara i förskolan? Ja, och så kan man tänka som politiker. Men för att man tycker en viss sak så kanske man inte ska genomföra det som politik. Och ta bort alla de alternativ som finns för de som vill välja annorlunda. Det finns barn som är infektionskänsliga, sådana som behöver den lilla trygga gemenskapen. Ja, och som kanske inte behöver gå i en större förskolegrupp. Det är viktigt att se att Sverige har en väldigt lång föräldraförsäkring som gör det möjligt för både män och kvinnor att vara hemma med barnen när de är små. Det tycker vi socialdemokrater är väldigt viktigt. Men det är också viktigt att när barnen börjar bli lite äldre och föräldrarna börjar fundera på att barnen ska kunna gå i förskola, att alla föräldrar faktiskt har den möjligheten att välja förskola för barnen. Och vi vet idag att inte minst arbetslösa, personer som har kommit sent till Sverige, då är avgifterna ganska höga. Och det här skulle underlätta för barn att faktiskt kunna ta plats i förskolan. Det är fortfarande föräldrarna som ska välja om barnen ska vara i förskolan eller inte. Men det är inte fel att sänka avgiften med 5 000 kronor per år för de som har 2-åringar på förskolan. Det är 2 saker att säga om det. Det ena är ju att Socialdemokraterna vill ta bort de alternativ som finns och bara satsa på subventioner till förskolan. Och det är bra för de som vill ha barnen där, men för de som vill på något annat sätt tycker jag också att det ska finnas stöd. Det är väldigt viktigt att säga. Sen, er idé då om att möjliggöra för fler ska komma till förskolan när barnen börjar bli större då, 2 år gamla, ska komma till förskolan. Det är ju inte minska trycket eller minska barngrupperna i sig, utan jag tror att vi ska arbeta. Jag möter få föräldrar, ska vi säga, som har stora problem med avgiften. Problemet för de många föräldrar det är ju att vi har en bristande kvalitet för stora grupper, och det är det som jag tycker. Jag är inte ett slag i luften, Mikael Damberg. Redan idag så börjar ju de flesta barn i förskolan när de är 1,5 år redan. Mm. Och det är viktigt att se att de barn som kanske inte börjar i förskolan är kanske de barn som har absolut störst behov av en pedagogisk utveckling, mer språkinlärning. Vi har sett det inte minst i förortsområdena där det spelar stor roll. Jag skulle bara vilja att vi går till en annan fråga. Det är att Kristdemokraterna, ni vill till och med att man ska få mer pengar för att vara hemma än vad man får idag med vårdnadsbidraget som finns i vissa kommuner. Ni vill att man ska få 6 000 kronor för att vara hemma med sina barn upp till 3 års ålder. Varför det? Därför att barn är olika. Barn är inte stöpta i en och samma form, utan barn är olika. Och de som känner barnen bäst, det är ju naturligtvis föräldrarna. Det gör vare sig Mikael Damberg eller jag eller kommunalrådet där man bor, utan det gör föräldrarna. Och det är de, tycker jag, som ska ha makten. Och det är rimligt att det som vi subventionerar tillsammans går till alla föräldrar, inte bara till de som väljer på ett visst sätt som en politisk majoritet för närvarande verkar vilja. Vad säger du om det, Mikael Damberg? 6 000 kronor för att vara hemma med sina barn till 3 års ålder? Det är uppenbart att Kristdemokraterna har sett till att regeringen prioriterar bort förskolan. Att det inte blir nya kvalitetssatsningar som vi föreslår i vår budget. Till exempel personalen i förskolan för att kunna utveckla kvaliteten. Istället vill Kristdemokraterna driva igenom ett vårdnadsbidrag i någon extra variant för att väldigt få har valt det. Då tror de att de kan krydda det. Men problemet för Göran Hägglund är att det är väldigt omodernt. Att över 92% av de som har valt vårdnadsbidraget är kvinnor. Det är ett bidrag för att kvinnor inte ska arbeta istället. Det kan inte vara omodernt att lägga makten hos föräldrarna själva och ta den från den politiska nivån. Makten ska ligga hos föräldrarna. Det är de som ansvarar för barnen och det är de som ska ha beslutanderätt. Vi sätter punkt där. Tack så mycket bägge två för att ni kom till Aktuellt.